Tänder man lampa med ett fjärrkonto. Va? Ja, det som brukar fatta. Gatekeeper! Va? På riktigt? Det är ingen riktigt. 071? Vad betyder det? Har du skapat det? På riktigt? Vad hände dig? Sväckte dig? Vad blir det? Låt! Har du fått smärta? Intensiv! Åh gud, det är jätteont.
아, 예. Hm? Waarheen, Manu? Waarheen? Hm? Hm?
Hur kändes? Man, du pratar mycket om fån. Ja. Ja, du pratar mikrofon.
Jedi. Jag säger till dig, wallahi jag skadade mig. Wallahi benim skadade mig. Hej YouTube! Hej Shasha-bloggen, jag heter MANU. Sitter här och gör musik. Jag ger IIVI. TV. Spelar in med Nanimi. Jedi sitter och spelar Super Mario som han har skapat själv. Jedi sitter och spelar Crackad Super Mario som han har skrivit. Den här Super Mario har Jedi skrivit, men inte köpt den. Så ni som kollar på YouTube nu måste anmäla Jedi. Anmäl Jedi. Allihopa anmäl Jedi för stöld. Stöld allihopa, anmäla för stöld. Grov stöld.
också.
Mm? Ja. Efter jag... Mm? Ja, nästa månad. Ja, mm, har du beställt? Har du beställt ny lägenhet? Har du större lägenhet? Ja, då får du inte. Skönt. För dina ser. Bara vardagsrum, en kök, en kök och en sovrum. Du har sovrum? Mm, bra. Finns det 2 sovrum? Mm. Ja. För hur ska jag göra animation? Stopp. För att, hur ska jag lägga mina filmer? Va? Nej, det är nej, nästa månad. Du sa i slutet av månaden. För att jag håller på att lägga många Mario-spel. Inte länge. Måste ta ungefär 20 minuter. Ja, ungefär 30 minuter. Jag bara... Nej. Jag spelar 3 dagar. Inte dagar det funkar. För att jag spelar Mario och lägger på YouTube. Va? Imorgon. För jag spelar och lägger på YouTube. Ja, jag håller på för att jag spelar alla och lägger på YouTube. Så att jag håller på och sen lägger på YouTube. Mm.
jusqu'au-là. Oh. Petit liste. Mm. Nästan. Mm. Jag får hålla på att lägga mig på YouTube, va? Vilken inloggning? Vad heter inloggning? Vad är min inloggning? Va? Vad är det för inloggning? Ah!
Mm? Oria. Jag kallar det Oria. Vad är det? Ja? Vad är det?